Detta är en inspelning onsdag den 20 oktober 2010. Klockan är 18.30. Dags 18.45. Det är ganska kallt. 7-8 grader. Det känns verkligen. Där såg vi Johan åka förbi med sin bil. Volvo Mersa. Johan, jag och Rickard har jobbat sen. Och nu kan man ju säga att hösten kom med stormsteg. Senaste veckan bara pangsmack. Så här ser trafiken ut på Solnavägen. Och där kommer min buss. Tjoff. Den ska jag ta. Tack för att du har varit.